Hallå gött folk! Väldigt trevligt att vara här i Kil. Och jag har redan fått frågan om jag är från Kil. Men det är jag ju inte, utan jag är från Hammarö, för att namnet Weimers klingade bekant här. Och det stämmer att det finns Weimers även representerade i Kil. Vi finns överallt. Hammarö, Kil, Bryssel. Charlie Weimers heter jag, som sagt. Jag är Europaparlamentariker för Sverigedemokraterna sedan 2019. Och representerar Sveriges intressen så gott jag kan där nere, i strid med EU-centralister som vill överföra så mycket makt de bara kan härifrån ner till icke-folkvalda byråkrater i höghusen av stål och glas där nere. Jag funderar inför dagens kampanj var jag skulle börja. Jag tänker börja i en fråga som jag tycker att alla väljare ska ställa sig innan de går och röstar den 11 september. Har Sverige blivit bättre under de senaste 8 åren? Jag tänkte ta upp 3 frågor, diskutera dem, för att röna ut om Sverige verkligen har blivit bättre under de 8 år som Socialdemokraterna har haft makten i detta land. Låt oss börja med inflationen. Ni kanske läste häromdagen att matpriserna har gått upp 10% bara sedan januari. Väldigt många får nu leta efter röda prislappar, efter extra priser. För en tvåbarnsfamilj så betyder inflationen att kostnaderna har gått upp mellan 20 och 30 000 kronor per år. Elpriserna, de känner vi ju till, bränslepriserna. Dessutom bidrar till att göra livet allt svårare, inte bara för barnfamiljer utan också för många av landets pensionärer. Vi har en statsminister, Magdalena Andersson, som utan att blinka kallar det här för Putinpriser. Det har ni kanske hört. Har ni det här, Putinpriser? Ja, när jag åkte hem från Bryssel för att ta några veckors sommarledighet så bilade jag. När jag tankade i Bryssel så låg priset på diesel under 20 kronor. När jag tankade i Tyskland så var priset 1 krona billigare därtill. Och när jag kom till Sverige så låg priset klart över 20 kronor. Så vitt jag vet så påverkar Putin, om han nu gör det, även Belgien och Tyskland. Så det här handlar, mina vänner, om sossepriser. Låt oss påminna alla som ska rösta vad de betalar för varje gång de åker till bensinstation. De betalar sossepriser. Om vi tar reduktionsplikten som exempel. Den ligger på 30% idag. 30% biodrivmedel som ska blandas i dieseln i Sverige. I Finland så låg den på 19,5%. Där såg man vad som höll på att hända. Man sänkte den till EUs miniminivå, 12%. Finland har en rödgrön regering som lyckades med det. Men i Sverige kommer det att krävas ett regeringsskifte för att kunna sänka reduktionsplikten till EUs miniminivåer. För ni kan ju föreställa er, även om Magdalena Andersson ville göra någonting åt de här priserna, så ska hon göra det tillsammans med Per Bolund och Märta Stenevi i Miljöpartiet. Hur kommer det att gå? Och som om inte det vore nog, så kommer det att inträda en automatisk höjning av bränsleskatterna vid årsskiftet. Det kanske ni redan visste, men det har vi att se fram emot med fortsatt socialdemokratiskt styre i detta land. Men
Det finns en möjlighet att sätta stopp för det. Sätta stopp för sossepriset, sätta stopp för automatiska höjningar av bränsleskatten. Och det är att rösta fram en ny regering, ett maktskifte den 11 september. För Sverigedemokraterna, Moderaterna, Liberalerna, Kristdemokraterna är överens om en sak. Och det är att det ska vara ett stopp för skattehöjningar. Sossarna har höjt skatten 46 gånger under de senaste 8 åren. Och nu måste det bli ett stopp för det. Svenska folket förtjänar ett andrum. Sen har vi elpriserna. Är det Putinpriser på elpriser eller? Ja, vi har då en regering som har lagt ner 4 reaktorer under de senaste 6 åren. Vi har fortfarande 6 reaktorer i drift. Och det är väl någonting för Annika Strandhäll att lägga på minnet. Så att hon vet vad det är hon faktiskt är med och bestämmer över. Socialdemokraterna har med berått mod förstört den svenska energimixen. Gjort oss beroende utav utländsk energi, vilket påverkar priserna allra mest nere i Skåneland förstås. Men även vi här i Värmland påverkas väldigt kraftigt. Jag vet inte om ni såg vad NVT skrev igår kväll. Smällen mot värmländska villägarna, elräkningen i vinter kan bli 50 000 kronor dyrare. 50 000 kronor. Och det är alltså följden av en politik som har blundat för realiteterna. Är det så att vi stänger ner kärnkraftsreaktorer utan att ersätta det med energi som är hållbart oavsett väderlek, som levererar kontinuerligt, så inträffar detta när vindsnurrorna står still mitt i smällkalla vintern. Det krävs ingen raketforskare för att förstå det. Men det krävs ju definitivt något mer än en sosse för att förstå det. Och förhoppningsvis kan vi då få en regering som förstår att rädda upp den svenska energiförsörjningen efter valet. Vi går till val tillsammans med övriga oppositionen på att etablera småskalig modulär kärnkraft. Alltså småskaliga reaktorer som kan placeras i områden som verkligen behöver el. Så att elpriserna kan hållas nere, så att den svenska produktionen kan fortsätta att växa. Vi har en situation i delar av Sverige idag där man helt enkelt inte kan utöka sin verksamhet på grund av att elen inte räcker till. Detta är vad som har hänt med 8 år av socialdemokratiskt styre beroende av Miljöpartiet. Magdalena Andersson är ju Sveriges mest populära partiledare. Men röstar man på Magdalena-partiet MP så får man ju inte bara Magdalena. Man får ju Märta Stenevi och Per Bolund som ska fixa bränslepriserna tillsammans med Magdalena. Man får Annika Strandhäll som ska försöka hålla koll på antalet reaktorer och lägga ner dem tillsammans med Magdalena. Man får killen som inte fick vara med på några valaffischer hos Socialdemokraterna, Morgan Johansson, som Magdalena ska försöka ordna skjutningarna med. Man får helt enkelt, ja, om man röstar på Magdalena får man helt enkelt väldigt mycket mer på köpet. Och det är värt för väljarna att hålla i tanken på vardagen. Ja, låt mig nämna att vi kanske står inför elransonering också. Det stod också i NVT för några veckor sedan. Att vi helt enkelt får klara oss utan el delar av dygnet. För att våra politiker inte har tagit ansvar för Sveriges energiförsörjning. Jag har debatterat energi i 20 år med socialdemokrater. Och de har låtsats om som att den här dagen aldrig kommer. Som att det kommer att ordna sig. Bara vi vill att vindkraften ska leverera tillräckligt mycket el. Bara vi vill att solkraften ska ordna energiförsörjning till oss. Så kommer det gå bra.
Notan för den socialdemokratiska överoptimismen skickas till er i vinter. Vintern är på väg och ni kommer att betala för Socialdemokraternas ansvarslöshet. Låt oss ta ett annat område och ställa oss frågan om Sverige har blivit bättre under de senaste 8 åren. Kriminalpolitiken. Dödsskjutningarna under den socialdemokratiska regeringsperioden har tredubblats. Sexualbrotten har fördubblats. Under 2022 så är vi på väg att sätta rekord. Fler skjutningar än någonsin. 400 skjutningar är prognosen för i år. En dödsskjutning i veckan. Vi har områden som styrs av klaner. Ni kanske minns hur en klan satt upp vägspärrar i delar av Göteborg för att kontrollera alla in- och utpasserande. Vägspärrar av klaner i vårt Sverige. Den såg inte ens jag komma för 20 år sedan. Socialdemokraterna såg det inte ens komma för 2 år sedan. Men känslan man får när man tittar på opinionen är att trots alla kalla fakta som finns så är det många som känner att det där är lite avlägset. Dödsskjutningarna, gängkrigen, att man skjuter in i en pizzeria någonstans i något förortsområde. Det gäller inte mig. Då skulle jag vilja påminna alla om att du kanske inte är intresserad av gängkrigen. Men gängkrigen är intresserad av dig. Vad menar jag med det? Ja, ni hörde kanske vad som hände i Borås för ett par dagar sedan. En 14-årig pojk som av misstag blev skjuten. Han hade ingenting med gängkrigen att göra. 2019 så blev en kille som studerade vid musikhögskolan i Stockholm skjuten i ögat. Han hade inte heller någonting med gängkrigen att göra. Han blev skjuten i ögat i Sickla i Nacka kommun. Där hyrde jag en gång i tiden när jag jobbade i Stockholm lägenhet. Nästa gång ska det vara eran son eller dotter som hyr lägenhet någonstans i Stockholm som sitter på fel restaurang vid fel tillfälle och blir skjuten av misstag. Eller Flogsta. Där sköts en kille 2018 av misstag. Flogsta som är studentområdet i Uppsala. Hur många värmlänningar har ni inte sett sina söner eller döttrar åka till Uppsala för att plugga? Många som första boende har hamnat just ute i Flogsta. Nästa gång är det kanske din son eller dotter som har misstag. Har hamnat mitt i gängkrigens skottlossningar. Och det kommer hit också. Vi har haft flera skottlossningar i Karlstad. Jag menar, när jag var ung så åkte jag buss till Kronoparken för att spela tennis där. Och det var väl liksom, var jag sugen på pizza så kunde jag gå och käka det i Kronoparkens centrum utan att vara särskilt orolig. Även om det naturligtvis var ett av Karlstads mer segregerade områden redan då. Men det kommer närmare och närmare. Och det är någonting som alla väljare bör hålla i åtanke den 11 september. För sker det inte kraftfulla åtgärder så kommer det komma så nära vanligt folk att det faktiskt bränns. Var så säkra. Det kommer närmare och närmare. Och det som krävs är riktigt tuffa åtgärder. Allt ifrån hemlig avlyssning, spåra deras data, precis som man gjorde ute i Europa som Sverige kunde ta del av och därigenom bura in en massa gängkriminella. De metoderna är än idag förbjudna i Sverige. Morgan Johansson har inte gjort något för att ändra på det. Sen har han mag att gå ut och försöka ta sig åt sig äran för någonting som har sin grund utanför Sveriges gränser. I en lagstiftning som han inte har velat genomföra. Det krävs regeringsskifte för att verkligen krossa gängen. Det krävs att fler som deltar i den här kriminella verksamheten utvisas. Och det krävs
att vi fördubblar straffen för de människor som utför brott som kan kopplas till gängkriminalitet. För det är nämligen så att vi måste göra upp med den här batiksynen på svensk rättsskipande som vi har haft under allt för många år i Sverige. Att fängelsestraffen i själva verket är vård för de kriminella skull. Nej, det är för att de ska få sona sina brott. Och det är för att skydda oss vanliga människor från deras kriminella handlingar. Så är det så att en gängkriminell begår brott, så ska han eller hon buras in dubbelt mot ett brott i övrigt. För den här verksamheten är så farlig för Sverige, så farlig för hela vårt samhälle, att om vi inte gör någonting nu så kommer vi inom 10 år att ha organiserad maffia som går in på fler och fler områden. Just nu handlar det om unga män som utan särskilt stor vapenvana skjuter ganska hejdlöst på varann. Om 10 år så kommer den här verksamheten att ha vuxit i struktur, i professionalism. Och då pratar vi om att de försöker att skapa en slags hyvens fasad där de ger sig in i branscher för att ta över dem. Vi ser redan idag larmrapporter från Göteborg om hur klaner har infiltrerat kommuner för att påverka bidragsbeslut och annat. Det här måste få ett stopp nu. Och 8 år av Socialdemokraterna har gjort ingenting för att komma dit. Det krävs ett maktskifte, kära vänner. En annan fråga som jag arbetar väldigt mycket med är migrationen. Vi har en regering som säger ja, vi ligger på EU:s miniminivåer. Jaha, EU:s miniminivåer. Morgan Johansson tycker att vi har stramat åt migrationspolitiken. Sen Sverige stramade åt migrationspolitiken som Socialdemokraterna påstår att de har gjort, så har Sverige beviljat 700 000 uppehållstillstånd. För året 2022 så är prognosen 173 000 uppehållstillstånd. Då kanske en del tänker att ja, det är väl väldigt många som kommer från Ukraina. Hittills har inte mer än 40% av de uppehållstillstånd som utdelats haft någon koppling till kriget i Ukraina. Rysslands anfallskrig där. Så prognosen är att över 100 000 människor utan koppling till kriget i Ukraina kommer att få uppehållstillstånd i år. Den som vill kalla det för att strama åt får ju vara väldigt generös med sanningen, får vi säga. Det som det handlar om i många fall är lågkvalificerad arbetskraftsinvandring. Asylpolitiken har stramats åt, ja. Men invandringen hittar andra vägar, och eftersom Sverige har en ansvarslös lagstiftning vad gäller arbetskraftsinvandring som gör att det är väldigt lätt att fuska sig till inträde i Sverige, väldigt lätt att komma hit, så har vi en situation där väldigt många kommer till Sverige och tar upp så kallade ingångsjobb. Som ungdomar här i Sverige, folk som behöver komma in på arbetsmarknaden, hade behövt ha kunnat ta. Socialdemokraterna är väldigt medvetna om det. Men som sagt, röstar man på Magdalena så får man ju mer på köpet. Man får ju Annie Lööf på köpet också, som absolut inte vill göra någonting åt invandringen av lågkvalificerad arbetskraft, som fortsätter att driva upp antalet uppehållstillstånd i Sverige. Och nere i Europaparlamentet så röstar alla andra svenska partier, förutom Sverigedemokraterna, för att legalisera illegal invandring. De säger, ja, det är tråkigt att så många vill ta sig till Europa illegalt. Men då inför vi en lagstiftning för arbetskraftsinvandring, så att de helt enkelt kan säga att de ska hit och jobba istället. Så kan de komma hit från Mellanöstern och Afrika den vägen.
Så de vill legalisera illegal invandring. Och ni som funderar över att lägga era röster på något annat parti än Sverigedemokraterna kan ju notera detta. Ni kan för övrigt notera att alla andra partier förutom Sverigedemokraterna vill rösta ja till utvidgning av EU på Balkan. Så ni kan ju tänka er vad som händer när ett land som Albanien, som amerikanska CIA säger är en knutpunkt, apropå knutpunkt, men en knutpunkt för droghandel, vapenhandel. När det blir en motorväg rätt från Albanien till Sverige. Vad gör det för gängkriminaliteten här? Deras tillgång till vapen. Vad gör det för stöldligor som så många värmlänningar och svenskar har drabbats av? De andra partierna röstar ja till detta. Sverigedemokraterna är tydliga. Vi representerar svenska folkets intressen. Vi röstar nej. Migration är en fråga som är en ödesfråga för Sverige. Den har hamnat i skymundan på grund av pandemi, kriget i Ukraina, på grund av att kriminalpolitiken följden av migrationen har hamnat i centrum. Men låt oss stanna upp ett tag och fundera över vad som har hänt, vilken politik som har bedrivits. I Sverige idag så har vi omkring 10 miljoner invånare, varav 2 miljoner, 20% är födda utomlands. Sverige har förändrats i grunden. Vi ser det i kriminaliteten. Vi ser det i det faktum att islamismen finns på svensk mark. Och några av er kanske såg för några år sedan en dokumentär av Kalla fakta som hette Flykten från moralpoliserna. Det var en kvinna som hade växt upp i en del av Stockholm som redan då var hyfsat invandrartät, men där hon hade väldigt fina minnen ifrån. Och i vuxen ålder så flyttade hon tillbaka och märkte att det där med att ha hund i området, ni vet, islam har ju en rätt negativ syn på hundar. De anses orena. Moralpoliserna var på henne direkt för att hon hade hund. Grannarna var på henne när hon hade mag och grilla fläskkött och dricka ett glas rött på sin egen veranda. Att det här överhuvudtaget ska förekomma i vårt land Sverige är oacceptabelt. Men vet ni, vi har ett regeringsparti som tycker att vi borde vänja oss för det här. Hon fick flytta därifrån. Vi har ett skuggkalifat i Sverige som innebär att vem som helst kan inte längre säga vad han eller hon tycker, exempelvis om Mohammed. Vi har Lars Vilks, som ni alla känner till. Vi har väldigt många i det här landet som ställer sig frågan, vad skulle hända med min säkerhet om jag gör något dyligt? Det, mina vänner, är ett skuggkalifat. Och i påskas så såg vi korankravallerna. Där mammor stod och hejade på sina söner när de kastade gatustenar mot poliser som skadades allvarligt. Ett hat som polisen aldrig har varit med om. Och det är ett misslyckande som består i flera saker. Det består i att ha tillåtit de här områdena växa, segregationen att bre ut sig, islamisterna att härja ostört i de här områdena och vinna människor till sin sak. Men det är också ett misslyckande från polischefer som inte var beredda att sätta in det som krävdes för att få stopp på kravallerna. Det här med lågaffektivt bemötande, det funkar inte mot en gatsten. Det funkar inte mot rent hat. Så det krävs vid ett maktskifte att man ser över direktiven till poliserna. Om det är så att man i New York kan sparka polischefer som inte lyckas upprätthålla lag och ordning i sina distrikt, så kan vi göra detsamma med
polischefer som inte kan upprätthålla lag och ordning i Örebro, Linköping och andra ställen. Det är mycket enkelt. Om viljan finns där så finns också möjligheten. Ni kanske noterade att Annie Lööf kom med ett förslag i spåren av korankravallerna. Och sa det att jag har yttrandefriheten, den är viktig och bra. Men inte under ramadan. Och inte på vissa ställen. Så hon sa alltså att vår yttrandefrihet ska åsidosättas för att ta hänsyn till islamiska känsligheter. Och det, mina vänner, det är första gången en svensk partiledare föreslår att grundlagsskyddade rättigheter ska åsidosättas för någonting som är utanför svensk kultur. Det är första gången en svensk politiker säger att svenska staten ska inte vara en spegel av, en reflektion av det som svenska folket tycker är rätt och fel. För visst, det finns svenskar som blev arga och kränkta muslimers vägnar. Det såg vi. Det var flera som var ute och debatterade att det här var fel att göra, det kränker många och så vidare. Men det finns ingenting i svensk kultur som säger att man inte får göra vad man vill med en bok som är ens egen. Det Annie Lööf föreslår är någonting unikt och väldigt, väldigt farligt. Det påminner om ett annat land i Europa, Bosnien-Herzegovina. Det påminner om begreppet balkanisering. I Bosnien-Herzegovina finns det tre folkgrupper. Det finns bosniaker, muslimer. Det finns kroater och det finns serber. Tillsammans så har de en flagga som egentligen inte betyder någonting för någon av dem. Den är blå, gul och vit. Antagligen för att Carl Bildt var fredsmäklare där och de var tvungna att hitta färger som inte representerade bosniaker, kroater eller serber. Är det det framtida Sverige vi ska se? Bort med korsflaggan, upp med en flagga som inte betyder någonting för oss svenskar, någonting för någon annan. Och en stat som representerar något annat än det vi tycker är rätt och fel. Det är faktiskt det som Annie Lööf är inne och föreslår. Johansson vill ha en modell där Sverige inte längre äger makten över migrationsvolymerna till vårt land. Hon säger det att om Sverige inte vill ta emot asylsökande så ska vi få betala miljarder kronor för att människor som inte har uppehållsrätt i Europa ska kunna utvisas. Och har vi inte lyckats få ut de ur Europa inom 8 månader så kommer de ändå till Sverige där vi då får det fulla sociala ekonomiska ansvaret för dem. Thomas Tobé som företräder Moderaterna i den här frågan tycker också att det är acceptabelt med ett läge där en enig svensk riksdag kunde besluta om asylstopp, men då måste man betala miljarder kronor till Bryssel för att få lov att faktiskt förverkliga det. Här är vårt alternativ väldigt enkelt. Nej till en gemensam migrationspolitik i EU. Ja till att Sverige ska bestämma över sin framtid. Ja till ett folkomröstningslås där ni och alla andra medborgare i Sverige får säga ert innan en svensk regering får lov att ge bort makt till Bryssel. Kommer det upp en coronafond igen så ska svenska folket få säga sitt. Migrationen är en ödesfråga och låt oss för Guds skull inte ge bort makten över den till Bryssel. Det finns ett parti i Europaparlamentet som är tydligt med att vi står på svenska folkets sida där. Står för att svenska riksdagen ska bestämma i den frågan. Och det är Sverigedemokraterna. Tänk på det den 11 september. Avslutningsvis, det brukar sägas att politiker lovar guld och gröna skogar.
Det ska inte jag stå och göra här idag. Däremot så vill jag lova att Sverigedemokraterna kommer att göra allt vi kan för att göra Sverige bra igen. Antalet skolbarn som skjutsas till skolan istället för att gå själva eller cykla själva har stigit i höjden de senaste årtiondena. Vad beror det här på? Antalet unga som är oroliga när de är ute på kvällen sent har också skjutit i höjden. Vi vet statistiken, vi vet vad många känner. Det vi vill är att våra barn och barnbarn ska få leva i ett Sverige som våra föräldrar och farföräldrar hade känt igen sig i. Och vi själva för den delen. Jag kunde gå till skolan själv. Jag kunde cykla in till Karlstad, till Mariebergsskogen för att gå på konsert utan att vara orolig för liv och lem. Jag kunde ta bussen till Kronoparken. Jag kunde leva ett fritt liv, och det kunde tjejer också. Ett fritt liv, ett tryggt liv. Ett liv där vi har råd med våra elräkningar, där vi har råd att bo utanför Stockholms tullar. Det är det vi sverigedemokrater kämpar för. Vi kämpar för att göra Sverige bra igen. Tack för att ni lyssnade.